look stupid. Dumb little blind bitch, swear that she clueless. When I talk money, you know that it's fluent. Word to my mother, I swear I'ma do this. Checking the whole hands with my boy here, cause there's too many hoes influencing. Yeah, drain supply looking dry. Ja, nu står vi här igen på den vackra åken här. Ni kanske inte känner igen den, eller så känner ni igen den. Där har vi stått väldigt många gånger. Ja, det kommer inte vi ta med. Anledningen till varför vi faktiskt är nere i Skåne nu, det är för att Adrian har fått en jävligt häftig uppgift. Ska vi öppna bagageluckan och visa? Det kan du göra. Ja, vi kör. Så det är då... Oj, just det, den är elektrisk, förlåt. My bad, fan, raggy, fan. Adrian har fått en uppgift av Porsche att måla deras nya Macan, som är då en helt eldriven bil. Och de kör då ett väldigt liksom VIP Porsche-event idag nere i Skåne här då. Och vi blev inbjudna dit och Adrian ska liksom lägga lite final touch på tavlan på plats. Sen är det middag och massa grejer där, tror jag. Jag vet faktiskt inte riktigt vad som händer, men Adrian bjöd med oss på det här. Han fick ta med två personer, blev jag och Theo. Jävligt kul, tacksam för det. Så jag tänker att vi tar med kameran och kollar vad som händer där borta. Jävligt cool grej, dra dit. Och så känna av stämningen lite, känna lite vibrationer. Alltså så här, varför jag är här egentligen, det tar vi sen. Nu är vi framme här då. Vi är på en alltså, jävligt fin location här. Och grejen är, varför jag är här egentligen, det är ju självklart för att stötta Adrian och kolla på hans fina konstverk. Men jag ska försöka få till en GT3-slott, en GT3-RS-slott. Ni vet ju hur svårt det är att ens få köpa de här GT3-RS-erna. Jag har blivit nekad liksom hur många gånger som helst. Och att, nej men jag är ingen Porsche-kund och man måste börja köpa de här dåliga Porscharna och läbla sig uppåt och du vet vad. Jag ska fråga idag. Jag ska försöka lyckas få en GT3-RS-slott. Det är mitt mål. Alltså vi får se. You probably won't see me again. I just gotta stay out the way. I don't wanna hear you tell me you love me. You probably just lied to my face. What about all the times I prayed? So I'm taking my time today. Not much left that I can say. I'm walking around. Ni vet när det känns som att man har kommit fel. Lite så känns det här. Vi ska inte vara. Det är fast vi ska vara. Ja, det är jävligt fint. Jävligt fresh istället att kolla en view. Det är Danmark på andra sidan, va? Ven. Ja, den... Det är Ven. Jag vet fan inte om jag ska vara ärlig. Det är fan Ven, vi kollar på det. Och sen efter det kommer ju Danmark. Tröröd kommer då. Det är så här då, bilen bakom oss är då den du har målat. Ja, inte samma färg. Det är inte samma färg. Den där är svart. Exakt. På framsidan står den ultraviolett. Mörk lila typ. Så det är inte heller samma färg som den här. Det fanns ju massa olika typer av lila. Vi kollar ju upp här lite snabbt för det blir ganska nervöst när vi glider in och såg färg. Men de har ju hur många som helst. Och det du tänker på, sen har de ju så här Porsche exklusiv färg också. Som kostar hur mycket som helst. Och då kan du typ ta i princip vad du vill också. Ja. Det kan ju vara någon sån färg också där ute, det vet vi inte. Men jag tycker typ att du borde stå här. Kanske, eller vill du stå närmare bilen? Är det lite risky? Det är risky. Jag tror inte jag vill stå för nära bilen. Nej, men då kör vi typ här då. Ja, du tycker om mitt i skiten här. Jag vill inte gå lite längre dit där. Ja, det bestämmer du. Men vänta, om vi bara kollar här då. Ja. Alltså jag får känslan här inne av typ en så här en film från London när man går på ett event. Det är gigantiskt. Det är ett slott man är på liksom. Ja, det är häftigt. Eventet börjar ju inte förrän om 10 minuter. Så då blir det bara all in character mode och bara tjabba. Ska du ta ett glas champagne eller? Och om det är det som behövs för en eventuellt slott så kommer det absolut glida ner ett annat glas. Du är där på en liten kupp alltså. Jag är på en kupp. Det är med jättetrevligt att vara här också. Absolut. I'm ready. Oh you got friends, we got friends too. Let's go you and you to the bedroom. Got a few things I need to tend to. Lately I've been rapping like the rants do. Oh you got friends, we got friends too. Let's go you and you to the bedroom. Got a few things I need to tend to. Lately I've been rapping like the Ja, man gör det som krävs. Alkoholfritt. Hej, ja, men se mig. Välkommen till Mary Hill.
Denna strålande, jag vill säga sensommarkväll. Jag håller på ett tillgångs här då, helt enkelt. Jag har inte börjat mingla än, det kommer lite senare ikväll. Det är anka. Och det är en speciell konsistens, det är det. Men det är... Exakt, det är Kapten Mat-grejer. Alltså det var riktigt bra tyckte jag, helt ärligt. Ja, men det här är Porsche kvalitet round, det är det absolut. Ett bud på verket i vänstra hörna borta, 4000 kronor. Och det är 4000 kronor som går till Nathan Nätvart. Att låt ankan smaka från bensträngare. Studera verket och överväg ett bättre bud, helt enkelt. Det är kul. Ja, vi fick ett bud på 4000 kronor först. Bordet till vänster arm. Och så vände jag mig runt axeln och bara, oj, 5000. Så det kom ett tillbud. Så alltså, hittills så är jag jättenöjd. Jag visste ju inte exakt vad jag har att vänta mig egentligen. Och som sagt, alla pengar doneras till stiftelsen hashtag nej till näthat. Så sluta hata, det är det budskapet. Adam, berätta. Yes, vad landade vi på? 8000 svenska riksdaler. Så det är mer än vad jag trodde faktiskt. Jag var rädd att det skulle bli 1 av 5, något sånt där. Så det är jättekul. Och, den är jäkligt läcker alltså. Ja. Och sen fick jag höra att de som köpte den har donerat den till då Porsche Helsingborg blir den. Så jag tror jag ska sitta i deras hall. Om ni vill se tavlan live så åker ni dit och kika på den. Hörrni, så här lägger till. Jag köpte en motorcykel. Det är en Kawasaki LTD 400 från 84 eller 83, 83 till och med. Alltså, den här är ju äldre än 740. Så det är kul. Den här ska vi göra om till en Café Racer, eller Café Racer, hur man uttalar det. Det kan komma en bild på det. Där. Så ska den se ut. Som den ser ut nu, ni ser, jag tycker den är jävligt fet som den är, så här. Hade man bara tvättat upp den och grejer så kommer det bli jävligt ballt. Men, vi börjar väl nu egentligen. Och Teda kommer göra väldigt, väldigt mycket på den här, förmodligen mer än vad jag kommer göra. Ska med lite tycker jag. Ja, absolut. Veta, lära dig lite små saker. Alltså rent spontant, det första vi gjorde nu det var bara att ta bort backspeglarna. Det gör ju sjukt mycket. Vi ska ha backspeglar på, men inte såna här. De här satt upp fel håll tror jag också. Så de ska bort. Jag tror den här framskärmen ska bort också, va? Ja. Jag tänker typ det. Ska vara mindre egentligen. Hela den här ska bort. Det är alltså det ser jätteenkelt att bara skriva bort det. Jag tänker att vi börjar pilla lite på den så får ni se vad som händer på vägen. Det här blir ett jävligt roligt projekt. Alltså från 5000 kronor som jag köpte den för. Vad kan vi lyckas skapa? I took a drive back home just to feel again. Streets I walked from the world I ran. Ain't never been back since I grew to a man. They remember just a boy with his head in the wind. Moving back when we began with no head on my shoulders. Out in the rain I'm holding my pain. I wasn't ready to show her. I ain't bought it, no. I ain't worried about it if you say no. Yeah, I put the flowers right on your front door. Fighting through the cold, I can see it in your eyes that you're feeling so caught in the middle between who I am. Nu ska jag rent allting på motorcykeln här nu. Plocka bort så mycket vi kan. Putsa upp och jag börjar plocka bort lite delar. Ligger lite delar här och så ligger resten av borta som Saban tagit bort. Kåporna här då, de ska polera upp blanka. Själva cylindrarna här, de ska vi lacka om i putsa upp och lacka om i ny silvermotorlack då. Så det blir en jävla uppfräschning. Och sen så ska vi kapa av. Här snackar man va, Daniel? Ja, ungefär. Här. Kapa av här. Ta den delen, svetsa ihop här så att den blir kortare. Så att den här upphöjningen blir förminskad. Nytt styre kommer. Samuel får beställa allt sånt där, vad han vill ha på den. Det är massa meck och pilleri och det är massa elkablar och sånt som ska fan gå igenom också. Kanske blir nya sådana kablar också. Sen såg jag på videos igår. Folk köper plåtark, Daniel, och gör fastmonterat och skruvar fast här, lägger batteriet i den. Så blir mycket tunnare. Alltså, det går inte ner så djupt. Jag fattar inte, vart är batteriet nu? Det går ner jättelångt ner här. Typ här såg det. Okej. Okay.
Tjena! Du, när folk frågar mig, ja men fan vad kul att du håller på med YouTube, Samuel, vad gör du där? Jag bara, ja, nej men det är gym ibland, mat, mycket mat, alltså utmaningen så att äta mycket kalorier på x antal timmar, mycket resor också, var på Island ganska nyligen, Miami tidigare år och så vidare. Jag håller på mycket med bilar, fordon och så vidare också. Bara, aha, okej. Okay. Lite som en godispåse, lite gott att blanda. Nu gör inte jag jättemycket med det här. Jag meckar inte så mycket direkt, men Tedo gör ju det en del. Du får ju välja hur den ska se ut sen. Ja, det ska bli kul. Vi ska ju beställa lite grejer sen. Ja. Det blir en riktigt fet café racer. Det här kommer bli fett. Just alltså så här. Jag tycker det är ball nu, som jag typ nu. Nej, men va. Alltså igår kväll åkte vi runt lite med den här och då såg den ju king. Nu syns jag bara naken ut. Det är helt stört. Men alltså det kommer bli, jag tror det här kommer bli jävligt fet. Många kanske inte fattar hur den här kommer se ut, men tro mig, det kommer bli fett. Om det blir som vi har tänkt om. Du har gjort en hel del, även om du bara vill gå igenom lite snabbt. Vad har du gjort? Så det jag har gjort är att plocka bort en jävla massa delar. Du har också plockat bort delar här bak. Ja, som ligger där. Exakt. Här ligger allting. Men planen var att plocka bort det för att jag ska kunna göra rent. Ja. Alltså det är väldigt smutsigt. Man vill ju ha en, den ska se ut som ny. Alltså det vi måste tänka på här, det är att den här motorcykeln är 40 år gammal. Det är väldigt gammalt. Alltså det är, ja, det är sjukt gammalt. Den behöver lite kärlek, lite rengöring och sådär. Plocka bort det mesta och bara putsa upp. Blåsa ur. Köpa någon ny del kanske här och var. Så det är väl det. Och det är mycket lättare när man plockar bort allting än att bara stå och duscha. I'm sick of this shiny medicine. I saw how they feel. I saw how they feel. Let me get to this money for real. Come up over ill. Talk to the cares inside of my ear. I'm holy feel. This is real deal. I'm keeping that shit on my hip still. Who am I calling it? Get real. Why wouldn't I feel no guilt? Try to throw dirt on my name like a four wheel. Got my own name and I'm doing my own will. Hate it, I love it, I honestly don't care. You think you know me, don't know well. I'm only human, I'm gon' fail. You can try bringing me down, got this shit out the ground, so I'm bringing them all hell. Oh, oh, red is all I know. Planen för idag då, det är att vi ska plocka bort framhjul, framgaffel och hastighetsmätare och sådana saker, lite lullull. För vi ska börja slipa ner ramen så att vi kan kör en grundlack på den och sen lacka om den svart igen då, så den blir jävligt fet. Och sen så ska vi börja med att putsa upp motorn och gå igenom motorn och renovera lite lätt. Måste beställa lite nya packningar och sånt, så det får vi göra idag också. Och resterande delar till hojen. Så jag ska gå igenom det med Samuel senare idag. Har inte fått någon kommentar från dig än om min musche? Nej. Vad snygg. Mm, tack. Är det en millimeter på sidorna? Tre. Tre? Mm, tre. Jäklar. Där är hojen alltså. Ja, som är kvar. Ja. Alltså, har du koll på vart allt ska sitta? Japp. Nej. Jo. Hur då? Tagit bilder. Fan vad onödigt att du satt på raka rör på den när du ändå skulle plocka ner den. Det är bara seriöst. Ja. Här är motorn då. Ja. Jag trodde du skulle väga mer. Testa bära. Du bara flytta lite på den. Ja, det var inte värsta. Och varför plockar du isär hela motorn? För att du ska lacka ramen. Exakt, den ska lackas om. Alltså den ska ju vara svart, men det är bara uppfräschning. En uppfräschning. Ja, det här ser ju helt jävla sjukt ut. Men varför inte? Raka rör ska ju på, ska de också fräschas upp lite kanske? Men de ligger ju här, så de ska ju grisa. Ja, de är lite. Då kan du få faktiskt få göra sen, om du vill. Ja. Slipar upp lite och sen så får man polera dem. De var jävligt rostiga här inne. Ny sadel. Vi behöver styre, avgasbandage, luftfilter. Vet vi storlek på det? Ska det vara 38 mm? Nej, jag ska gå ner och mäta innan vi liksom lägger orden. Mm, det vi har nu är interking. Sen behöver vi också mjuka handtag, nya. Då kör vi bruna så det matchar med sadeln. Jag tror det, alltså det är det, det kanske inte är exakt den här bruna. Men det är det närmaste vi kunde hitta här. Styret är så jävla rakt så att det är, ja, men det blir nog bra. Alltså det är ju kåpa, alltså någon snygg kåpa där fram och bak, ja, men det finns ju liksom inte. Så nice, det finns en freak just för Café Racer här. Det är det vi håller på att bygga. Titta! Det är fan vad fult. 3 och 4! För den här lilla skiten. Alltså det är ju nästan lika mycket som jag gav för hela motorcykeln. För en liten plastlampa. Det kan inte vara lagligt. Alltså det här lär ju vara lika olagligt som att inte ha det. Fattar du vad jag menar? Att det där är emot, alltså nej. Kolla om det finns en bredare längre ner. Det där är ju snyggt med litet, men alltså vad fan. Det kan inte vara okej. Ja, det kostar mer än vad det hojen kostar.
Ja, men då har vi typ allt vi behöver. Det är allt för att den ska typ bli klar. Resten sköter vi här. Ganska mycket. Helt ärligt så har jag glömt bort att filma det jag gjort nu bra. Det har hänt en del. Så det vi har gjort då, det är att lackat kåporna till motorn här och själva cylinderblocket här. Hela motorn är omlackerad. Stötdämparna är nylackade. Så nu ska egentligen motorn in i ramen. Så jag sätter det på timelapse så det kommer ta ett bra tag det här. Och sen ska stötdämparna på och ja, vi kör igång. Jag kom precis tillbaka här nu. Det är kväll, det är fredag kväll. Och kolla hur motorcykeln ser ut. Alltså Theo har kört så in i helvete. Alltså jag har inte gjort någonting här, jag ska bara vilja säga det. Men så nu är ju allt, inte allt, men mycket på plats här. Motorn och allt, jag vet inte vad ni fick se senast. Raka rören är på, styret och allt är på. Ett till rakt för att jag ska på om bara. Ja, okej. Du har dragit massa kablar här nu och snygga till det. Så det är typ redo. Sen ska förgasaren på. Vi ska i med olja nu. Och ja, sen tänkte vi provstarta. Och kolla så att den bara funkar. Sen, det här styret ska inte vara på. Det ska inte vara på den där sadeln. Och allt vad det är. Men vi fyller på med lite olja. I med förgasarna. Fan vad fin den är också. Den är så jävla klin. Annars vet jag fan. Okej, fan vad den lät. Ja, lät sig in i helvete alltså. Det är för att den är öppet filter. Vänner, nu har det gått ett tag sedan sist. Nu har det kommit en leverans med prylarna vi beställde. Theo plockade isär hela motorcykeln, rensade egentligen allt på den. Så den är väl hur clean som helst om jag fattar rätt. Ja, det ska den vara. Riktigt nice, motor, förgasare, allt liksom. Omlackad också. Omlackad, precis. Riktigt jäkla clean. Det som kommer hända här nu är att den här tanken ska wrappas om. Och sen har vi lite andra, det var väl andra små detaljer också som skulle wrappas om. Vad var det mer? Det är ett motorfäste som ska bli det enda som är närmast av avgasröret. Du säger inte det. Säg inte vilken färg det ska bli. Ni får gissa i kommentarsfältet vad vi kommer wrappa tanken till. Hur som helst, här är sadeln. Det kommer ju bli jävligt ballt. Tänker vi kan väl typ... Ska vi skruva bort den här eller? Någonting i den här stilen kommer det se ut. Ska vara helt ärlig. Så blev jag typ lite ledsen när den här kom här. Vi hade mätt lite fel. Jag tycker den här sadeln är lite för lång. Men det kanske funkar. Jag vet inte. Vad tycker ni? Nu kanske det står lite nära till den, men då står en bit ifrån. Sen ska den liksom... Jag vet inte, vill man ha den rak eller vill man ha, att den ska vara så här? Det vet jag inte heller. Alltså, men jag hade gärna sett att den typ sluta här kanske. Det går att fixa, men då måste vi sprätta upp och koppa av där. Det går ju. Det är lite pilleri. Det kan vara värt alltså. Vi får se. Vi får se hur vi gör. Styret. Riktigt king. Vad är det här för något? Det sätter runt avgåsrören. Just det. Avgåsbandage. Avgåsbandage. Luftfilter. Nya handtag. Vi körde de här bruna istället.
Jag har börjat öppna upp dem, men ni ser hur det ser ut. Gummi. Sen har vi här någon baklampa. Ja, det är det. Vad är det här för något då? Det är luftfilter också. Luftfilter. Ja, just det. Väl två eller? Ja, exakt. Det är två förgaser då. Ja, exakt. Då försvinner den här boxen. Så här ligger den andra. Ja, det är väl det. Det var inte mycket mer. Det var väl något mer vi kom på att vi behövde köpa. Nej, det enda med styret. Det är det. För att de här är smala här då. Och styret är tjockt där. Just det, just det. Så antingen får vi typ hitta nya såna, eller så får vi jag såga ut typ. Så nu har prylarna kommit och nästa liksom lakvlogg som kommer så tror jag faktiskt motorcykeln kommer vara klar. Det kommer nog bli. Vi ska då wrapa tanken, de här prylarna ska på, vi ska komma på någon lösning till styret. Och ja, det är väl det. Och sen en clean up på den här, sen blir det någon typ av reveal. Om ni har tips och trick, saker vi borde göra och inte göra, skriv gärna en kommentar om du har byggt Café Racer innan. Det är jättemånga som har hört av sig till mig nu när jag börjar lägga upp lite på den här. Vilket är svinkul. Och det visar att det finns ett jäkligt stort intresse inom Café Race. Alltså, av folk. Så jäkligt kul alltså. Det är fin melodi, om man säger så. Det här är bra. Det här är bra. Det vet vårt BVO på väg till gymmet. Och vi tänkte träna, sjukt nog. Adon är baksätet också. Hallå, hallå. Hello guys. Hello, hello my people. Idag ska vi också träna på gymmet i hamnen. Vilket var för mig, alltså senast jag tror jag tränade där. Kvällen innan jag var klar med, eller vi var klara med dieten. Du vet när vi filmade lite klipp och grejer. Så det var så jäkla länge sedan. Så jag kör ju oftast på Nordic. Men har ju kort på gymmet också. Har kort på Sats också. Men tränar egentligen bara på Nordic. Jag tänker, alltså gymmet i Gustavsberg är ett jävligt bra gym. Alltså otroligt bra gym. Och jag har kort där och det är liksom jättenära. Så jag fattar egentligen inte varför jag inte tränar där oftare. Så jag tänker att idag ska vi köra där. Det kommer bli nice. Och jag har nog kanske fått in lite nya grejer sen senast också. Vad ska vi träna idag? Vad är tanken? Jag tänker att vi ska köra lite rygg. Och jag kanske har fel. Men det känns som att man ska köra rygg och biceps ihop. Egentligen så handlar det bara att jag behöver större vickar. Så att jag kan ju gärna göra det. Sen vill jag testa ett alltså livsfarligt supersätt på vickorna då. Ska vi få en bicep till idag eller vad är frågan om? Ja men det är inte direkt. Vi ska en liten sträckning liksom. Det kan gå av. Men det är inte målet. Ja men det där det låter rimligt. Vi har en plan mina vänner. Vi har en plan. Så ner med PVO:n så ses vi på gymmet. Står folk någonsin och läser dem här och kollar på dem? Ja. Kanske. Det jag dock har fattat är att Gustavsbergs hamn är ju en jäkla typ konstställe där. Alltså en liten konstsamhälle. Nästan hela hamnen här då, ja. Är ju gamla, alltså såhär... Porslinsfabriken. Ja. Du vet Willerebosch och de här då? Ja, ja, ja. Alltså du vet nästan alla toaletter i hela typ Norden använder toaletter som kommer från Gustavsberg. Det är det skit. Alltså om du kollar på det. Nästa gång du är på en toa, du kollar vad det är för märke på toan. Det står ju Gustavsberg där. Vi gör det hemma i, ja, i exakt. Vi gör det i Vällingen också. Precis, precis. I vår dusch. Och det är, jag var i Spanien liksom, på en toa där och de hade Gustavsbergs toaletter. Alltså ni förstår, de är liksom från porslinskvarteret. Alltså där inne där gymmet ligger nu. Ja. Där inne i den lokalen gjorde de toaletter också. Så det är hela det här området egentligen. Lite fun fact om Gustavsbergs hamn. Ja, det står jag här. Jag får inte se om det. Det gillar jag, de har ju faktiskt en quick vatten här. Nej men nu jag måste bara prata lite med kameran här. De här maskinerna, de här vet du, gåbanden är väldigt mycket, de är helt annorlunda om jämfört med många andra band. Så jag vill ju säga att bränna typ 60-70 kalorier här är som att bränna 100 kalorier på ett band på Nordic. Överdriver det? Nej det tycker jag inte, men, och därför är det viktigt att veta det att man kan inte lita på alla band till 100%. Det är bäst i så fall att ha till exempel en träningsklocka. Som är kopplad till hälsa, som vet hur lång du är, vad du jag beställde. Jag beställde en träningsklocka igår. Awesome. Det kommer komma en video om det snart. Men ja, 100%. Exakt. Den här lutning till 20. Det är det jag tänkte på innan. Vad har Nordic 15? 17. 18. Är det 18? Ja. Vad är det Sats har? 15. Sats har 15. 15 tror jag, ja 15. Ja, det är sjukt att det är som så skillnad. Hur som helst, nu ska vi bränna
typ 100 kallt helt enkelt. Sen kör vi igång. Sorry you stuck with me won't get a chance to spin again. Time after time to keep on trifling how is this shit fed to me? Been stepping in Chanel's already chatting carefully. Ska börja med rygg, självklart att jag börjar med bicep för då får vi fan inga kontakt alls med i ryggen sen. Och det är rygg som är fokus idag. Så vi ska börja med pullovers tror jag. Stång som inte rör på sig. Jag menar, vi kan ta en sån. Men jag tror att de har sån här. Alltså det är ju typ den på andra sidan där, men den är nog lite för kort. Den är liten. Den är lite längre än den här. Du är den som har sett där. Nej. Nej. Det ska vara en rock. Den är så här. Den är kanske går ut typ hit. Och den här är stilla, den rör inte på sig. Sats, Nacka strand har en sån. Typ enda gymmet jag har sett som har en sån. Alltså ja, den är ovanliga. Ja, de är så jävla bra alltså. Finns faktiskt på Nordic Wellness Vellinge centrum också. Ja, det har jag sett. Ja, de är så här hemmasvetsare där. Det finns väl en på Värmdö också? Jo, en lång. Ja, exakt. En jättelång, men de är för långa. Nej, den funkar typ. Ja, den gör det också. Men man märker skillnad direkt. Det här är jätteonice. Alltså varför vill man ha att det rör på sig? Är någon ingenjör som kan svara på den frågan? För jag, alltså, på riktigt. Vet du varför? Ja, men det är ju för att ledarna ska följa med genom övningen. För det blir, jag orkar inte visa. Men det blir att den bara flyger runt så här, Olof. Jag tycker det är skitjobbigt. Jag älskar när den sitter fast. Den här är nog inte helt tokig. Vi provar. Kanske lite. Fast nej, det kan nog vara bra alltså. Men latsen är också så här, latsen behöver inte gå ut här. Nej, jag vet. Det kan vara nära kroppen så. Men jag tycker det kan vara nice att variera. Typ ena sättet kör jag kanske brett och andra kör lite mer close. Varför är jag klädd som att jag ska ut i finska vinterkriget fan? Ja, berätta jättegärna. Alltså jag sticker sönder av PVO. Jag lökar alltså innan jag vet att se det här. Vet du vad Winter Arc är för något sånt? Nej. Nu, så här, man vet att du är inte på TikTok och är du det så får du bara upp så här bilar och sånt. Alltså du kan inte missa på Winter Arc. Alltså, jag kan intervjua alla här i gymmet, alla kommer veta vad det är. Winter Arc, det är nu efter sommaren, börjar idag, 1 oktober. Och det är att det är 3 månader kvar på detta året då. Ja. De 3 månaderna ska man träna som fan, äta bra mat, bygga sin business. Det är liksom Winter Arc, man ska gå in i liksom en dvala, man ska sluta festa. Man ska, typ som Mankod, exakt. Ja. Men mindre cringe. Okay. Och en av reglerna i Winter Arc, det finns regler för man signerar i papper. Det är att du ska inte träna med kläder som visar till exempel armar. Du ska vara heltäckande på gymmet för att gömma din progress. Ah, alltså du är helt... Så du är tvärtom, du visar vador, underarmar. Ja, fast vet... det här är ändå ganska, okay, det tecken då. Det är nästan godkänt det här, men du vet, inga linnen utan hoodies and sweats. Okej. Så gäller också benen så att ingen vet ju hur bra eller dålig jag är under kläderna. Och det är det som målet. Sen när jag är 1 januari, ja men då får man se. Vad har en där på sig under 3 månader? Ingen vet förrän tror jag. Nej, okej. Så då har vi det. Ja, vi får väl se 1 januari då. Tänk så har du blivit jättetjock. Ja, och tappar massa grejer. Alltså det är också samma. Man ska ju göra en mandatory bulk. Men jag kommer inte bulka. Så jag bryter ju mot reglerna lite. Jag kommer inte bulka för jag orkar inte bli fett. Det blir ju lätt tjock runt magen och sånt där. Men... ja, Winter Arc. Kommentera vilka som gör den, för jag kör. Favoritövningen, last pull down. Back in the days, då skulle man hålla sig brett som möjligt på den här. Du vet, det var ju folk som i plugget som höll längst ut. De höll här ute. Så här. Alltså. Då fick man bredare rygg. Då, ja, exakt, då fick du vingarna. Alltså jag känner knappt ryggen om jag håller där ute. Jag tycker det är nice att hålla den här veckan som du säger. Kolla här, får du med det? De här veckan som går ner där. Där lägger jag typ pekfingret och tummen. Så det blir lite utåt men inte överdrivet. Jag tycker det är så jävla nice. Viktigt att gå upp hela vägen också. Jag ser många som de kör hit och sen ner igen. Upp hela vägen. Ni känner liksom i, vad blir det? Det är typ latsen eller skulderbladen typ nästan och sådär. Att stretcha upp hela vägen. Så långt upp du kan. Man känner typ här, alltså. Exakt, jag är ingen utbildad PT så jag kan inte med orden, men. Och sen
Alltså det allra bästa, det är att bara hålla, kolla nu hur jag håller. Att hålla med fingrarna. Håller du för mycket med typ hela armen eller hela handen kan det bli mycket bicep. Kan jag känna. Så jag försöker hålla så mycket. Eller hålla så mycket som möjligt med fingrarna. Jag tar starka fingrarna ner. Det roliga är att du sa att det här är favoritövningen. Ja. Du sa innan att du hatar rygg. Jo, men det är favoritövningen när jag kör rygg. Okay. Mm. Det kanske man inte fattar eller? Varför Adam kör band när inte ens används? Ja, men det är ju planen. Det kommer sen när det blir lite jobbigare. Alltså någonting får ju handleden och fingrarna jobba. Men när det blir tungt, då kommer banden med. Nej fan, det är 45 kilo där. Det är som en köttbit liksom. Sarama. I'm a goner. Can't stay long. Couldn't care less if I lost. Maybe I'm not wrong. Shouldn't let me hit it in a Honda. Cause I'ma hit the road sighting off. Offer you a bush out the bucket and pull a stool up. I would say I'm sorry, but sorry, I barely knew you. If you knew me, then you would've known already. I stay on the move. She said I'm only good for wasting time. And ain't that the truth? Gotta take that up with God. I don't make the rules. It's on you. I'm a goner, can't stay long. Couldn't care less if I lost. Maybe I'm not wrong. If you let me hit it, it'll cost you. Cause I'ma hit the road, sign off. Princess with a peach and a sweetheart. Time better front a boy buying cheap shots. Could've told you how it is before we started. I stay on the move. She said I'm only good for wasting time. And ain't that the truth? Gotta take that up with God. Fatta en trippel cheese nu. Nej, tyst. Och doppa den i bea. Ja, alltså så här, jag är inte hungrig. Utan jag är sugen. Och det är en helt annan historia. Alltså annan framma. Yes. Sista övningen här. Tror jag faktiskt aldrig har kört den här tidigare. Men jag tror inte den är ny här. Och det här ska jag fan gymmet Gustavsberg ha. En stor tumme upp för. Det är så fruktansvärt bra maskiner här. Och speciellt när det kommer till rygg. Jag har sagt det flera gånger tidigare. Det är inte många gym som har bra ryggmaskiner. Overall i Sverige kan jag tycka. Speciellt i Stockholm. Det är väl där jag har tränat mest. För jag bor här. Och det är det någonting där gymmet har. Jättemycket bra ryggmaskiner. Jag blir jävligt glad över det. Sjukt nog. De flesta gymmen. Man prioriterar typ inte ryggmaskiner. Och de ryggmaskinerna man har är oftast otroligt dåliga. Så en stor shoutout till det här gymmet som faktiskt har satsat mycket på bra ryggmaskiner. Helt spontant här, vad känner du? Där ja, exakt. Hela här egentligen? Ja. Så jag skulle säga att det är en kombination av övre lats. För latsen är ju uppdelad på tre. Det finns övre, mittersta och understa. Så det var axeln också, bakre. Exakt, så du träffar baksida axel. Träffar din rhomboid som sitter här någonstans. Och sen träffar du dina övre lats. Så en väldigt bra upper back övning skulle jag kalla det. They act like they ain't no. Guess I gotta hit 'em with an update. Okay. I been getting to it when I'm up late. Hit a nigga when you at the front gate. They act like they ain't on. Hold up. Guess I gotta hit 'em with the update. Really with it, I ain't got a pump fake. Killer flow and hit 'em with the one take. Act like they ain't on. Guess I gotta hit 'em with the update. Okay. I been getting to it when I'm up late. Yes, hit a nigga when you at the front gate. Act like they ain't on. Guess I gotta hit 'em with the update. Really with it, I ain't got a pump fake. Killer flow and hit 'em with the one take. Tell me what's to them boys, I know they ain't talking about me. Hold up. All up in the nigga DMs for the feature, I know they ain't talking about free. Shout it no lie, no. Vi kör ett spontan giveaway i den här videon. Vad säger ni om det? Kommentera i kommentarsfältet vilken din favoritmuskelgrupp är att träna. Det kan vara biceps bara, eller biceps triceps, eller rygg. Biceps rygg, alltså ni fattar. Kombinationen på hur ni vill. Skriv en kommentar, jag kommer välja ut två stycken som har kommenterat. Som får hem en PVO-burk ifrån Tyngre, V2. Lite V2-vassle och så någon annan valfri proteinsmak. Säg tre proteinpåsar och en PVO får man. Varje vinnare. Så vi kör två vinnare. Skriv en kommentar. Vad är din favoritmuskelgrupp att träna?
Ja, den gillar jag också. Den är bra. Det är sån här muskelgrupp som inte, du vet, man kan träna flera gånger och man vet inte om det är på riktigt. Förstår du vad jag menar? Ja, vi ska köra ett superduper quadruple motherfucker set. Vi börjar med stång. Armbågarna framför kroppen. Jobba på lite typ piken, shortheadet på bicepen. Ganska jobbigt att hålla armarna framme. Jag vet inte orka det längre. In mot kroppen istället. Kör en ganska vanlig stone curl. När vi inte orkar det längre ställer vi tillbaka den. Backa, två steg, upp och kör hammer curls. Och det ska vi göra typ 6 set som nu. För the pressure must stupid. Don't look blind bitch swear that she clueless. When I stop money you know that it's flowing. What's my money? Du gillar sånt här. Du vet, ja, du gillar att leka lite. Jag gillar att leka. För det, vi får två olika typer av rotationer. Förstår du vad jag menar? Vi får den här. Och vi får den här. Vi får en på stång och vi får en på hantlar. Vi sparar tid här. Och vad är tid? Pengar. Och vad är pengar? Frihet. Vad är frihet? Pengar. Locked up in my mind again, it's a sentence out of my brain. I'm just fucked up on my own again, pop another pill and go insane. Hold up, hold up, what was that noise? V8 engine, big boy cars, expensive toys, yeah, yeah. I ain't got time for the hoes, no time for the drama. Time for the money I got, 100 racks on this new wristwatch. And you know I did this shit for the puck. Come on, come on, come on, blood. I'm high like 90% of the time, cause life's just never enough. Yeah, I wanna die like 90% of the time, cause this life shit's just tough. Fuck it, let's ride, I'll light up the blind. Say that I'm fine, cause I'm too tough. Come on, come on, come on, blood. I'm high like 90% of the time, cause this life shit's just tough. Come on, come on, come on, bluff. I'm high like 90% of the time, cause this life shit's just rough. Let's go. Off of the pressure, no stupid. Don't look blind, bitch, swear that she clueless. When I talk money, you know that it's fluent. Word to my mother, I swear I'ma do it. I can't hold hands with my boy here, cause there's too many hoes influencing. Yeah, drain supply looking dry. Call my plug last night and I flew it in. Yeah, confident, need my dividends. Never would I trust a bitch again. 20 rounds in that F&M. When I load a clip, it's my only friend. Don't count losses, all the money spent. Just run it up, go and get it again. Big buys, drop another track. Vi klarar passet. Adrian ska kan och duscha precis. Så vi ska möta upp lite senare, men fuck, det var bra pass. Rygg och bicep. Känns klar. Hade velat ställa mig på lapbandet och bända lite kallt, men klockan är 16:55. Han ska käka lunchen och vi ska då göra lunch nu. Ni ska fänga med. Då drar vi. Tänkte att vi skulle laga någon mat där man gör lite kanske trevligare grejer om man brukar jag oftast göra. Ni har fått sett ris, köttfärs och tomatsås väldigt länge nu. Fundera på om man ska skoja till det lite. Kanske addera lite grönsaker eller någonting. Fan, jag vet inte. Alltså grejen är så här. Jag äter för att, för det första, jag är så jävla okräsen. Jag gillar allting. Och jag äter för att få i mig näring, protein, fett. Ja, ni fattar. För att liksom överleva. Jag äter inte för att det är gott. Om jag ska äta för att det är gott, ja då käkar jag typ på restaurang eller om man har vänner över på en middag liksom, absolut då. Men är det en tisdag och det är lunch eller middag, jag kommer inte stå en och en halv timme i köket. Det händer inte, så det är därför jag är jävligt basic av mig. Men vi kan väl skoja till det lite idag kanske. Ja! Yeah! Då har vi varit och handlat lite här då. Nu ska jag visa er vad vi har handlat. Så det kommer bli en liten pasta-variant idag. Tillsammans med lite tomatsås självklart. Nu får vi in lite grönsaker också. Sen har vi köpt lite köttfärs. Vi kör då nötfärs, lägre än 12% fetthalt. Lite olivolja, för det behövs. Den här läckte, märkte jag lite nu. Sen köpte jag någon sån här pesto barilla tomat. Aldrig sett tidigare, men den lät lite intressant. Och den luktar ändå trevligt. Kanske använder den, vi får se. Och en till barilla, sån här klassiko. Och lite gula. Nu ska vi laga lite mat här. Och det här gör jag i samarbete med Lifesum. Till er som inte känner till appen så är det en perfekt app för er som vill hålla koll på vad ni trycker i er i vardagen. Vare sig det är diet eller inte, bara käka hälsosamt eller du vill ha lite inspiration på recept. Jag använder appen främst för att hålla koll på mitt kaloriintag och för att jag är genuint nyfiken vad saker och ting innehåller. Självklart kan man ju läsa på burken, men det kan vara liksom väldigt jobbigt ibland. Så därför har ju då Lifesum en scan-funktion som är otroligt bra. Så då scannar vi bara den här burken och bam, där får vi. Då står det matsked.
kan vi ändra till gram här då. Hela burken är ju då 500 gram, nej 200 gram förlåt. Så vi säger om vi skulle använda 100 gram av den här då. Så 100 gram är 329 kalorier. Det kanske man inte trodde, eller så trodde man det. Så det är många gånger jag liksom har blivit så här förvånade, eller förvånad över hur mycket eller hur lite kalorier saker och ting innehåller. Så det tycker jag Life som är skitbra. Men just under mina dieter och när jag bulkar och vill bara käka hälsosamt, så är jag öppen grym. Jag är varken på bulk eller däff nu, det är lite maintain. Och idag handlar det inte om att vi ska göra en så fettsnål eller kalorisnål måltid som möjligt, utan vi ska göra en ganska trevlig måltid. Vi är ett gäng här på kontoret nu, jag tänkte bjuda alla på lite käk. Så vi tutar igång helt enkelt. Så Helen som ska vara här egentligen är inte här, för att vi har beställt lite grejer som vi behöver här under och så vidare. Så jag har varit köpt den här precis nu. Vi ska börja med att koka lite pasta. Fun fact, jag har aldrig lagat mat på kontoret. Där är vi invigna, va? Ja, det är det. Vad tror vi? Kommer den här vara bra för grönsakerna? Oj, den här är perfekt. Vi kommer att hacka lite grönsaker och sådär, va? Så jag tänker att vi kan börja med löken. Gör vi sådär. Vi tar väl... ja, vad ska vi ta? Kanske tre lökar. Ah! Vi ser tre lökar. Då måste vi hålla koll på det här också. För det här bara snart bubblar lite. Då ska vi hälla i pastan. En helt ny kniv. Jag tror det här kan bli riktigt trevligt. Jag gillar ju att ta bort de här skalgrejerna. Jag kör lite jack sådär. Och sen vet jag. Jag vet, nu tar jag bort ett för tjockt lager här, men hellre det, jag vill inte ha det här på utsidan. Jag är exakt likadant. Ja, du är likadan. Nu börjar puttra till lite med vattnet där, perfekt. Ah! Det sker ett misstag, mina vänner. Jag tror jag aldrig har skurit mig när jag har hackat en lak någonsin. Och jag har hackat många lakar, du vet. Alltså, ni som följer mig på Snapchat, ni vet att jag har kört så jävla mycket lak. Med min köttfärs och ris under diet liksom. Så jag har hackat mycket lak. Och det har aldrig hänt, men såklart ska det hända när man spelar in. Det är som det. Vi kommer bara köra två lakar, jag orkar inte köra en tredje där. Nu ska pastan i, för nu kör den för fullt här. Ja. Vi kommer köra den här rackan. Det är då 500 gram pasta. Allt ska ner, för nu kokar det. Nu kör den. Så nu har jag det här. Och fy fan vad det blödde alltså. Det är helt sjukt, eller blöder fortfarande. Det går igenom här under verkligen. Där. Jävligt. De här är mysiga. Jag gillar de här. Nu ska vi sätta en timer på 12 minuter, tror jag. 13 minuter. Sätter vi där klockan. Ratatatata. En tidtagare ur. Nej, timer. 13 minuter. Då är den igång. Kör vi den här. Bam. Tar vi 500 gram, för vi har använt hela påsen. Nu kommer jag räkna upp vad allting, hur mycket kalorier allt blir. Och sen kommer jag dela upp det på fyra personer. För fyra personer. Så hela den här är då 1755 kalorier. Det kan man inte tro när man ser påsen faktiskt. Det är jävligt mycket. Så den skannar in. Perfekt. Frågan är ju då, vi vill ju typ hacka upp tomaterna där nästan. Först lite olja här. Oh jävlar vad den här kör nu. Champinjoner. Tvätta de här lite snabbt. Kör lite såna här gulliga snitt på de här. Bara så att det blir någonting. Hoppas grabbarna gillar champinjoner. Jag gillar champinjoner. Jag utgår inte från något recept nu, bara så att ni vet. Alltså det här är väldigt freestyle. Ner med laken. Så bara det här ser trevligt ut. Ja men eller hur? Och det är inte så som du vet att hålla på med sånt här. Men jag tänkte att idag mina vänner ska vi vara lite different. Och blända! Runt sig lite här. Right, så där. Nu kommer den få stå där och gotta sig lite. Sen kommer jag ställa lite en ny panna här då. Och nu är det dags för köttfärsen. Här kommer inte jag köra någon olja, för det är redan tillräckligt med fett där egentligen. Det var bara de här grönsakerna som skulle få lite mer extra kärlek då helt enkelt. Så gör vi. Oh, vad nice att det inte var den, du vet, plasten. Den fastnar kvar här. Och pastan är väl klar om sådär 1:30. Kul. Nu börjar det hända grejer här, mina damer och herrar. Nu börjar vi komma till ett slut. Fyra kalorier. Inte så värt att räkna det. Champinjoner. Skannar vi den. Smack it! En mellanstor, vi tog två va? Tre tror jag tog. Nej.
vill ha fram till er, låt tillbaka. Pekals, bam, shurubidamdam, så. Så där gott folk, börjar närma oss ett slut. Sänker vi värme lite på köttfärsen, för den behöver klar. Tera, nu är jag som lagar mat. Ja, men det är 160 är mycket. Nej, vi kommer köra en hel klassiko. Den här, kanske också blir lite mer sen. Och den här ska vi skanna in så att vi inte glömmer bort det. I Livesum, så lägger vi till där lunch och sen lägger vi till mat, bam bam bam. Tar vi hela burken som är på 400 gram, 264 kalorier, otroligt bra. Och gojsa runt sig lite, står med en vit tisha, kanske inte supersmart men... Den här ska då ner i köttfärsen här då, tänker jag. Den här sten dog ju, så får jag höja lite. Då måste kocken få smaka. Kocken gillar det. Får faktiskt köra lite T-Rex-krydda i köttfärsen också här. För att få lite smak i det hela. Jag tror vi behöver en till barilla. Sen ska det få stå med lite halvlåg värme och bara puttra så att den liksom jäser in sig och gottar in sig i köttfärsen. Där, mina vänner, har vi en pasta med kött, lök, tomat, champinjoner och lite T-Rex. Där, mina vänner, är måltiden klar. Vi har 4 stycken måltider framför oss och absolut att den första blir lite större än de andra, men inte jättestor skillnad. Och vi skulle kunna göra en femte måltid också, för det finns lite pasta kvar och det finns kött kvar. Så jag har tagit allt jag har lagt in här nu, delat på 5. Vilket blir då att varje tallrik innehåller ungefär 880 kalorier. Som ni ser på skärmen just nu ser ni här då, 4404 kalorier. Det är 276 gram protein. Det är 416 gram kolhydrater. Det är 168 gram fett. Och sen ser vi lite kolesterol och allt där under också om man vill veta det. Nu är ju frågan bara, hur smakar det? Det här var gott. Det här var väldigt trevligt. Det var gott. Det är jag som gjort det. Det känner man. Nej, men det här var bra. Ja, men det är bra. Där, mina vänner, då har vi det. Det är ändå approvat, vilket är jättekul att höra. Om ni skulle vilja ha Livesum så finns det en länkad högst upp i beskrivningen. Det finns en premiumversion och en gratisversion. Premiumversionen är ju såklart lite bättre. Men jag har en länk som ger 55% rabatt på den tjänsten. Och den hittar ni i beskrivningen. Jag tror det blir något sånt där. Jag ska kolla bara så att inte jag säger fel här nu. Kör man 12 månaders planen så är det liksom 37,46 kronor i månaden. Väldigt, väldigt billigt. Och man får massa fler funktioner, recept och så vidare. Så där kan man läsa på länken också vad skillnaden är på gratisversionen och premiumversionen. Om du vill ha koll på vad du käkar om dagarna, hur mycket du får i dig så att du får i rätt mängd av det du behöver, så är appen perfekt. Så nu ska vi avnjuta måltid, så hörs vi och ses.